Lektion 1. Jag tror att vi borde hitta en parkeringsplats snart. Anna, jag tror att vi borde hitta en parkeringsplats snart. Det börjar bli trångt här. Du har rätt, John. Låt oss hålla utkik efter en parkeringsplats eller ett utrymme på gatan. Jag ser ett parkeringsgarage framför mig. Ska vi åka dit? Det låter som ett bra alternativ, John. Parkeringsgarage har vanligtvis gott om utrymme tillgängligt. Det är sant. Dessutom är det en säker plats att lämna bilen medan vi utforskar området. Låt oss se till att kontrollera parkeringsavgifterna och eventuella tidsbegränsningar innan vi parkerar. Bra idé, Anna. Vi vill inte ha några överraskningar när det är dags att lämna. Titta, det finns en ledig plats nära ingången. Låt oss gå för det. Perfekt. Var försiktig när du manövrerar bilen till platsen. Jag tar det långsamt och ser upp för fotgängare och andra fordon. Snyggt gjort, Anna. Du parkerade bilen perfekt. Tack, John. Teamwork gör det enklare. Låt oss nu se till att komma ihåg vår parkeringsnivå eller sektion, så att vi kan hitta bilen senare. Jag tar en bild av skylten eller noterar den på min telefon. Bra idé. Det är lätt att glömma var vi parkerade, särskilt i ett livligt område. Okej, vår bil är parkerad säkert. Nu, låt oss gå och njuta av vår tid utan att oroa oss för det. Absolut, Anna. Låt oss utforska och ha en fantastisk dag. Jag är upphetsad, John. Låt oss få ut det mesta av vår tid här. Iväg åker vi. Ha så kul, Anna. Du också, John. Vi träffas senare och kör hem tillsammans. Låter som en plan, Anna. Vi ses om några timmar. Vi ses snart, John. Njut av dig själv. Lektion 2. Hur har din sömn varit den senaste tiden? Hej Anna, hur har din sömn varit på sistone? Sover du bra? Hej John. Tack för att du frågar. Sammantaget har jag sovit ganska bra. Vad sägs om dig? Det är bra att höra, Anna. Jag har haft lite problem med att somna på sistone. Tråkigt att höra det, John. Har du provat några tekniker som hjälper dig att slappna av innan du lägger dig? Jag har försökt skapa en rutin för sänggåendet. Jag läser en bok och lyssnar på lugnande musik innan jag släcker lamporna. Det är en bra idé, John. Att etablera en rutin kan signalera din kropp att det är dags att varva ner. Jag hoppas att det hjälper. Jag ser också till att skapa en bekväm sömnmiljö, som att hålla rummet mörkt och svalt. Det är också viktigt, John. En bekväm och gynnsam sömnmiljö kan göra stor skillnad. Jag håller med. Jag har också försökt begränsa min skärmtid före sänggåendet. Det ska hjälpa till att somna snabbare. Det är en bra strategi. Det blå ljuset från skärmar kan störa våra sömnmönster. Att läsa en bok istället är ett bra alternativ. Jag har försökt det också. Det har varit lite av en utmaning att bryta vanan, men jag är fast besluten att förbättra min sömn. Jag är stolt över dig, John.
Det tar tid att göra ändringar, men jag är säker på att du kommer att se förbättringar snart. Tack, Anna. Jag uppskattar ditt stöd. Vad sägs om dig? Några tips för en god natts sömn? Ja, jag försöker skapa ett konsekvent sömnschema, gå och lägga mig och vakna vid samma tid varje dag. Det är en bra poäng. Våra kroppar trivs med rutin, så ett konsekvent sömnschema kan hjälpa till att reglera vår interna klocka. Exakt. Jag tycker också att det är bra att engagera sig i avslappningstekniker som djup andning eller mild stretching före sängen. Jag ska ge dessa tekniker ett försök också. Det låter som ett bra sätt att lugna sinnet och förbereda sig för sömn. Hoppas de funkar för dig, John. Kom ihåg att det är viktigt att ha tålamod med dig själv och ge din kropp tid att anpassa sig. Jag ska, Anna. Tack för råd. Här är för oss båda att få en god natts sömn. Skål för det, John. Önskar dig vilsamma nätter framöver. Ta hand om dig. Du också, Anna. Söta drömmar. Lektion 3. Hur betalar du vanligtvis det? Hej Anna, har du fått din faktura än? Hur betalar du vanligtvis det? Använder du ett kreditkort? Hej John. Ja, jag fick räkningen. Jag betalar vanligtvis online med mitt kreditkort. Det låter bekvämt. Tycker du att det är lätt att göra betalningar online? Definitivt. Det är en snabb och problemfri process. Jag kan göra betalningen från bekvämligheten av mitt eget hem. Jag har också funderat på att byta till onlinebetalningar. Det verkar mer effektivt än att skriva och skicka en check. Det är det verkligen, John. Med onlinebetalningar kan du undvika besväret med att skriva checkar och vänta på att de ska behandlas. Det är en bra poäng. Dessutom är det lättare att hålla reda på betalningar och visa transaktionshistorik online. Absolut. Du kan komma åt din betalningshistorik när som helst och ha ett tydligt register över dina utgifter. Har du några bekymmer om säkerhet när du gör onlinebetalningar? Det är viktigt att vara försiktig, men de flesta välrenommerade webbplatser har säkra betalningsportaler på plats. Se bara till att använda betrodda plattformar och hålla din personliga information säker. Jag kommer att ha det i åtanke. Det är bra att veta att det finns säkerhetsåtgärder på plats för att skydda vår information. Definitivt. Leta alltid efter låsikonen eller HTTPS i webbplatsadressen för att säkerställa en säker anslutning. Tack för råd, Anna. Jag ska prova onlinebetalningar och se hur det går. Du är välkommen, John. Jag är säker på att du kommer att tycka att det är bekvämt när du får kläm på det. Jag hoppas det. Tack för att du delar med dig av din erfarenhet av onlinebetalningar. Inga problem, John. Om du har några frågor eller behöver hjälp, känn dig fri att fråga. Det uppskattar jag, Anna. Du är alltid så hjälpsam. Tack igen. Glad att hjälpa till, John. Vi är här för att stödja varandra. Låt oss göra hanteringen av våra räkningar till en lek. Absolut, Anna. Här är enklare och bekvämare fakturabetalningar. Skål! Skål, John.
Önskar dig en stressfri fakturabetalningsupplevelse. Ta hand om dig. Lektion 4. Ett nytt barns lekplats i parken. Anna, jag hörde att det finns en ny lekplats för barn i parken. Har du sett det? Ja, John. Jag besökte parken nyligen och det nya barnens lekplats är fantastiskt. Det är jättebra. Vilken typ av utrustning har de för barnen att leka på? De har gungor, rutschbanor, ett djungelgym och till och med en sandlåda. Det är mycket roligt för barn i alla åldrar. Det låter spännande. Jag är säker på att barn skulle älska att spendera tid där och ha det bra. Definitivt. Det är en säker och trevlig plats för barn att springa, hoppa och låta fantasin sväva. Är spelplatsen inhägnad? Jag vill se till att det är säkert för barnen att leka fritt. Ja, John. Lekplatsen är inhägnad, vilket ger ett extra lager av säkerhet och sinnesfrid för föräldrarna. Det är lugnande. Det är viktigt att ha en säker miljö för barn att leka i. Absolut. Säkerhet är högsta prioritet när det gäller barnens lekplatser. Finns det några bänkar eller sittplatser i närheten för föräldrar att koppla av medan de håller ett öga på sina barn? Ja, de har bänkar och picknickbord runt lekplatsen. Föräldrar kan bekvämt titta på sina barn medan de sitter eller njuter av ett mellanmål. Det är bekvämt. Föräldrar kan ta en paus och fortfarande vara tillräckligt nära för att övervaka sina barn. Exakt. Det är ett tankeväckande tillskott till spelområdets design. Jag är glad att de skapade ett så underbart utrymme för barn att ha kul och för föräldrar att koppla av. Jag också, John. Det är viktigt för barn att ha en plats där de kan leka och vara aktiva. Jag kommer definitivt att ta med min systerdotter och brorson till parken för att utforska den nya lekplatsen. De kommer att älska det, John. Det kommer att vara en fantastisk möjlighet för dem att ha kul och bränna lite energi. Jag ser fram emot det. Tack för att du berättade om det nya spelområdet, Anna. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde dela de spännande nyheterna med dig. Njut av din tid i parken. Tack, Anna. Ha en underbar dag. Lektion 5. Jag planerar att laga spaghetti till middag ikväll. Anna, jag planerar att laga spaghetti till middag ikväll. Har du några tips om hur du gör en läcker spagettisås? Absolut, John. Att göra en välsmakande spagettisås handlar om balans och smaker. Här är vad jag föreslår. Jättebra, jag är i alla öron. Vad är det första steget? Börja med att sautera lite hackad lök och vitlök i olivolja tills de blir doftande och genomskinliga. Förstod det. Lök och vitlök är viktiga för att ge smak till såsen. Ja, det är de. När löken och vitlök är kokta kan du lägga tomatsås eller krossade tomater i potten. Ska jag lägga till några örter eller kryddor i såsen? Definitivt. Att lägga till en blandning av italienska örter som basilika, oregano och timjan kommer att förbättra smaken. Du kan också lägga till en nypa rödpepparflingor för lite värme om du vill.
Det låter läckert. Jag ska se till att ha dessa örter och kryddor redo. Jättebra! Låt såsen sjuda en stund så att smakerna smälter samman. Du kan lägga till lite socker för att balansera tomatens surhet. Att sjuda såsen låter viktigt. Hur länge ska jag låta det sjuda? Det beror på hur mycket tid du har, men jag föreslår att du sjuder det i minst 30 minuter till en timme för bästa smak. Det är vettigt. Jag planerar därefter att ge såsen tillräckligt med tid för att utveckla sina smaker. Perfekt! Strax innan servering kan du krydda såsen med salt och peppar efter smak. Jag ska se till att smaka på det och justera kryddan efter behov. Det är ett bra tillvägagångssätt. Och glöm inte att laga spagettinudlarna enligt förpackningsinstruktionerna. Al dente är vanligtvis den föredragna texturen. Jag ska hålla ett öga på nudlarna för att se till att de är lagade precis rätt. När nudlarna är kokta, töm dem och blanda dem med såsen. Du kan också fylla på dem med lite riven parmesanost innan servering. Jag älskar att lägga parmesanost till min spaghetti. Det ger en fin rikedom. Det gör det definitivt. Och där har du det, en läcker hemlagad spagettirätt. Tack så mycket för tipsen, Anna. Jag kan inte vänta med att försöka göra det ikväll. Du är välkommen, John. Jag är säker på att din spaghetti kommer att bli fantastisk. Njut av din matlagning. Jag ska, Anna. Och kanske du kan komma över och smaka på det med mig. Det låter som en plan, John. Jag skulle gärna vilja prova din hemlagade spaghetti. Vi ses senare. Vi ses snart, Anna. Lektion 6. Jag hoppas att du njuter av din vistelse på hotellet. Hej Anna, jag hoppas att du njuter av din vistelse på hotellet. Är allt okej? Hej John, tack för att du frågar. Ja, allt går bra hittills. Hotellet är ganska bekvämt. Det är bra att höra. Hade du några problem under din vistelse? Inte riktigt, John. Personalen har varit vänlig och hjälpsam. Rummet är rent och bekvämligheterna är trevliga. Det är jättebra. Det är alltid en lättnad när allt går smidigt under en hotellvistelse. Absolut. Det gör hela upplevelsen roligare och avkopplande. Har du provat hotellets restaurang eller rumsservice? Ja, jag åt middag på restaurangen igår kväll. Maten var utsökt och servicen var snabb. Det är underbart. Det är bekvämt att ha en bra restaurang inom hotellet. Definitivt. Det sparar tid och ansträngning, särskilt efter en lång dag med att utforska eller arbeta. Hade du chansen att kolla in några andra faciliteter, som gymmet eller poolen? Ja, John. Jag tog ett dopp i poolen i morse. Det var uppfriskande och välskött. Det är trevligt att ha de extra bekvämligheterna för att koppla av och hålla sig aktiv under din vistelse. Jag håller med. Det tillför värde till den övergripande upplevelsen och håller gästerna underhållna. Har du några speciella önskemål eller behöver du hjälp från hotellets personal?
Nej, jag hade inga specifika önskemål, men jag bad om några extra handdukar och de levererades snabbt. Det är bra att veta att personalen är lyhörd och uppmärksam på gästernas behov. Absolut. Deras kundservice har hittills varit lovvärd. Jag är glad att höra att allt går smidigt för dig på hotellet. Tack, John. Det har varit en trevlig vistelse totalt sett. Om du behöver något eller har några frågor, känn dig fri att meddela mig. Jag ska, John. Tack för ditt vänliga erbjudande. Jag hoppas att du har en bra dag. Du är välkommen, Anna. Njut av resten av din vistelse och ta hand om dig. Tack, John. Ta hand om dig också. Adjö. Lektion 7. Vill du ta en taxi till restaurangen ikväll? Hej Anna, vill du ta en taxi till restaurangen ikväll? Hej John, det låter som en bra idé. Det kan vara bekvämare än att ta kollektivtrafik. Jag håller med. Att ta en taxi sparar oss tid och vi behöver inte oroa oss för att hitta parkering. Definitivt. Dessutom kan vi koppla av och njuta av resan istället för att navigera genom trafiken. Ska jag ringa en taxi åt oss? Ja, snälla. Låt oss ringa en taxi så att den kan hämta oss på hotellet. Okej, jag ringer. Känner du till restaurangens namn och adress? Ja, det heter Café Italia och det ligger på 123 Main Street. Förstod det. Jag ska låta taxitjänsten veta destinationen. Tack, John. Jag uppskattar din hjälp. Inga problem, Anna. Jag hjälper gärna till. Det är alltid bra att ha en smidig transportplan. Absolut. Det gör kvällen roligare när vi inte behöver oroa oss för logistiken. Jag har ringt och taxin är här om cirka 10 minuter. Perfekt. Det ger oss tillräckligt med tid att samla våra saker och gå ner till lobbyn. Låt oss se till att vi har allt vi behöver innan vi lämnar hotellrummet. Bra idé. Jag tar min handväska och ser till att jag har min telefon med mig. Jag ska göra samma sak. Det är alltid viktigt att dubbelkolla innan du lämnar. Taxitjänsten är vanligtvis pålitlig, men det är bättre att vara beredd. Absolut. Säkerhet och beredskap är nyckeln när du använder någon transporttjänst. Jag är glad att vi bestämde oss för att ta en taxi. Det kommer att göra vår kväll bekvämare och stressfri. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Låt oss gå ner till lobbyn och vänta på att taxin kommer. Låter som en plan, John. Tack än en gång för att du tog hand om taxiarrangemangen. Du är välkommen, Anna. Jag hjälper gärna till. Låt oss ha en fantastisk kväll på restaurangen. Ja, låt oss njuta av vår middag. Tack, John. Låt oss gå. Låt oss gå. Lektion 8. Jag är på humör för att prova ett nytt kök. Hej Anna, jag är på humör för att prova ett nytt kök. Har du några förslag? Hej John, vad sägs om att utforska det indiska köket?
Det är känt för sina rika smaker och ett varierat utbud av rätter. Det låter intressant. Jag har aldrig provat indisk mat förut. Vilka är några populära rätter? Ja, det finns många läckra alternativ. En klassisk maträtt är smörkyckling, som är en krämig och smakrik kycklingcurry. Ett annat populärt val är kyckling tikka masala, som har en syrlig tomatbaserad sås. De låter läckra. Finns det några vegetariska alternativ? Absolut. En populär vegetarisk maträtt är palak paneer, som är gjord med spenat och keso. Ett annat alternativ är aloo gobi, som är en blomkål och potatiscurry. Jag är inte bekant med dessa ingredienser, men de låter spännande. Finns det några kryddiga rätter? Ja, det indiska köket är känt för sin krydda. Om du gillar kryddig mat kan du prova en maträtt som vindaloo, som är en eldig curry med kött eller potatis. Se bara till att låta serven veta din kryddpreferens. Jag tycker om kryddig mat, så vindaloo låter spännande. Finns det några sidrätter eller bröd som passar bra med det indiska köket? Absolut. Naan är ett populärt indiskt bröd som du kan använda för att skopa upp curry. Du kan också prova lite doftande basmatirning som en sidorätt. Naan och basmatirning låter som bra ackompanjemang. Jag ser fram emot att prova dem. Jag är säker på att du kommer att njuta av dem, John. Det indiska köket erbjuder ett brett utbud av smaker och texturer att utforska. Jag har ganska många vänner på Facebook. Det är trevligt att se deras inlägg och bilder då och då. Jag håller med. Det är ett bekvämt sätt att hålla kontakten, särskilt med vänner som bor långt borta. Absolut. Det är också en plattform där du kan upptäcka intressanta artiklar och gå med i grupper baserat på dina intressen. Det är sant. Jag har gått med i några grupper relaterade till mina hobbyer, och det har varit kul att interagera med likasinnade människor. Det är jättebra. Det kan vara ett bra sätt att få kontakt med människor som delar liknande intressen.
Finns det några speciella funktioner eller aktiviteter på Facebook som du gillar? Jag tycker om att bläddra igenom nyhetsflödet och se vad mina vänner håller på med. Jag gillar också att dela uppdateringar och egna foton. Det låter kul. Jag utforskar fortfarande de olika funktionerna på Facebook, men jag njuter av det hittills. Ta dig tid att utforska, John. Det finns många funktioner och inställningar som du kan anpassa baserat på dina preferenser. Tack, Anna. Jag kommer definitivt att göra det. Har du förresten några tips eller rekommendationer för att använda Facebook effektivt? Ett tips är att granska dina sekretessinställningar för att kontrollera vem som kan se dina inlägg och personlig information. Det är också viktigt att vara uppmärksam på vad du delar online. Det är bra råd. Sekretess och online-säkerhet är definitivt viktiga överväganden. Absolut. Det är alltid en bra idé att vara försiktig och medveten om informationen du delar på sociala medieplattformar. Jag kommer att ha det i åtanke. Tack för tipsen, Anna. Du är välkommen, John. Om du har några frågor eller behöver hjälp med något på Facebook, fråga mig gärna. Det uppskattar jag, Anna. Jag kommer definitivt att nå ut om jag behöver hjälp. Tack. Inga problem, John. Njut av din tid på Facebook och ha kul att få kontakt med vänner. Lektion 10. Visste du att äpplen är bra för vår hälsa? Anna, visste du att äpplen är bra för vår hälsa? Verkligen? Det visste jag inte. Vad gör äpplen så friska? Tja, äpplen är packade med fiber, vitaminer och antioxidanter. De kan hjälpa till att förbättra matsmältningen och öka vårt immunförsvar. Det är imponerande. Jag trodde alltid att äpplen bara var ett gott mellanmål. De är verkligen läckra, men de har också många hälsofördelar. Att äta äpplen regelbundet kan bidra till en hälsosam livsstil. Det är bra att veta. Jag kommer definitivt att börja inkludera fler äpplen i min kost. Det är en bra idé, Anna. Du kan njuta av dem som mellanmål eller lägga till dem i sallader och smoothies. Finns det några speciella typer av äpplen som anses hälsosammare? I allmänhet är alla sorter av äpplen näringsrika. Men några populära som är kända för sina hälsofördelar inkluderar Granny Smith och Pink Lady-äpplen. Det ska jag tänka på när jag ska handla äpplen. Det är fantastiskt att ha alternativ. Absolut. Och kom ihåg att äta hela äpplet, inklusive huden, ger maximala näringsmässiga fördelar. Noterade. Jag ska se till att äta skinnet också. Finns det några andra hälsofördelar med äpplen? Ja, äpplen är kända för att hjälpa till att sänka kolesterolet och minska risken för hjärtsjukdomar. De kan också hjälpa till med viktkontroll på grund av deras höga fiberinnehåll. Det är fantastiskt. Det verkar som om äpplen är en supermat i sig. Det är de verkligen. Dessutom är de ett bekvämt och bärbart mellanmål, vilket gör dem enkla att integrera i vår dagliga rutin. Jag är glad att börja införliva fler äpplen i min kost. Tack för att du delar med dig av denna värdefulla information, John. Du är välkommen, Anna. Jag är glad att jag kunde dela fördelarna med äpplen med dig. Låt oss båda njuta av hälsofördelarna med denna underbara frukt.
Definitivt, John. Här är en hälsosammare livsstil med äpplen. Skål för det, Anna.